Tike! Tike! God! Tike! Bra. Ursäkta, ursäkta. Ni har inte sett en fruktansvärd bärsärk vid namn Tike Mörbult? Han är ungefär så här lång. Helt tokig och mord i blick. Hövding Lillsnorre, Tike Mörbult väntar på dig vid barnavdelningen. Tike! Lillsnorre! Tike kunde inte hitta Lillsnorre och kände sig jätteensam. Och han där, han trampade på Tikes sandslott. Vadå? Vadå? Hur var med foten? Tike! Vi ska blåsa rövhalt. Då blir du väl glad? Blåsa? I röven? Nej. Rövhalt. Vad är det med honom? Vi ska blåsa honom. I röven. Nej. Vi ska plundra. Ja, vad kul. Vad tycker slåss? Snäll. Ja. Visst, absolut. Vi ska bara hitta Haldan och Runar först. Okej. Ja, där är Haldan. Tjejer! Var det där verkligen nödvändigt? Jag hade ju halva inne. Jaha, var då? I högernäven eller? Var du Fetto? Var är Runa någonstans? Titta! Tjena grabbar, jag har precis upptäckt hur skönt det är att springa på stranden i bara överkropp och känna hur vinden blåser genom håret. Okej. Okay. Ja.